can't wait to be what you've been called to be. You can't wait on their affirmation. You can't wait on their approval. You can't wait on their support. Sometimes you just gotta run and look behind. Välkommen till Plato Gymnasiets första vlogg. Jag heter Ellen Osvaldsson. Jag går tredje årskursen på Plato Gymnasiet. Natur, inriktning samhäll, och jag sitter med i en styrgrupp för ett projekt på skolan som vi arbetar med. Det här projektet är till för att främja de mänskliga rättigheterna, och vi har fått tilldelad en kub som vi ska inreda med det vi tycker representerar rätten till nationalitet. Så häng med! Fler medlemmar i styrelsen. Jag heter Tilda Sjögren. Jag heter Anna Jahl. Jag heter Agnes Hallén. Ja, jag heter Liv. Nu är det en vecka och två dagar kvar till invigningen. Och så här långt har eleverna kommit än så länge. Hej, nu är vi och handlar till invigningen.